Då har jag med mig Tynsryds AIFs forward Marcus Lundin Andersson. Om du vill berätta lite om dig själv, var du kommer ifrån och sådär. Absolut, jag är från Kungsbacka, Murtubbyrå Hanas. Kom till Tynsryd för förra säsongen. Spelade då J18 och sen jobbade i 20 då. Och ni hade ju två matcher i helgen, om du kan berätta om lördagens match där ni vann mot AIK. Yes, AIK är ett riktigt duktigt lag. Det var en riktigt tuff match, men vi lyckades då knipa vinsten där i satsen. Första perioden tyckte jag vi har lite svårt. Vi är ganska mycket spelare i powerplay. De tar över matchen väldigt mycket första då. Och jag är även ett mål på oss då. Så ganska tillbaka pressade, men sen kommer vi igång i andra perioden. Ta tillbaka lite mer och lyckas stänka en puck där också. Sen så tycker jag att det är ganska jämnt matchen igenom och vi krigar på riktigt bra. Och tredje perioden resulterar då 2-1 till dem, men sen ändå 2-2 till oss då. Och sen avgör vi sadden då. Och Niklas Rubin var ju storspelare i den matchen. Mm. Kan du berätta lite om han också? Ja, jag skulle nästan vilja beskriva honom lite omänsklig mot AIK. Han var riktigt, riktigt bra. Vilket vi är ganska vana vid att han ska vara också. Han är riktigt bra de flesta matcher den här säsongen. Eller alla matcher skulle jag säga. Men, ja. Han spelar riktigt, riktigt bra. Och vi får ju den vinsten lite tack vare honom då också. Och om vi ska ta söndagens match som blev lite sämre än vad vi hade ni kanske väntat er mot Södertälje då. Ja. Nej, det är, Södertälje är ett riktigt bra lag också. Det är, alla lag är riktigt bra i den här serien som vi spelar nu. Så, men ja, vi kommer in här i Södertälje-matchen med tre vinster innan mot dem. Då, så de går ut och chockar oss lite. De har varit ganska passiva i matcherna tidigare. Och nu går de in och checkar mycket hårdare och ligger på oss. Och så det var lite chock för oss. Så vi lyckas göra 1-0 målet där genom Johan Larsson och det var riktigt bra arbete av Johan där. Men sen så faller vi igenom helt. Vi kan inte stoppa dem och till slut blir det 6-1 till dem. Och nu har ni Luleå och Timrå hemma nästa helg. Yes. Och vad tror ni det behöver krävas för att vinna de matcherna? Det krävs lika hårt arbete som vi hade i Brynäs och Mora. Det var vi riktigt, riktigt bra. Hård press över hela banan och mycket målchanser och gå på kass och allt sånt som krävs. Och bara helt enkelt brunka lite mer som vi gjorde i helgen då. Yes. Och jag önskar er lycka till i helgen. Mm. Tack så mycket.